Båda dina föräldrar var rätt skolade, var de inte? Ja, de var ju litterata som det heter. De läste ju mycket. Det var de. De läste väldigt mycket. Tror du att de hade några förhoppningar när det gällde din skolgång? Ja, men det, ja. Det tror jag väl. Jag har väl alla föräldrar kanske. Men ja, nu är vi där igen. Jag vet inte vad de trodde eller inte. Men det var inte så att ni pratade om det. Nej. Det... Christer, ska inte du bli när du blir stor? Nej, aldrig. Nej, absolut inte. Vad ville du bli när du blev stor då? Det tänkte jag aldrig på. Jag hade inga. Jag vet inte om jag inte är som andra, men jag hade inga såna tankar utan. Lokförare och sånt där? Nej, det kan jag inte minnas. Christer fick gå på PBU hos en psykolog en gång i veckan. Det gjordes en personundersökning på hans föräldrar och det framkom att pappan var intelligent och duktig i sitt arbete men hade vissa spritproblem. Att mamman var lite nervös och fodrande men mycket känslig. Har de kritiserat dig någon gång? Nej, ja. Det är klart de har. Det är klart de har det. Det är klart de har. Jo, men vad jag menar är, har de liksom kritiserat dig för att du har valt fel väg i livet? Nej. Det har de inte gjort. Tvärtom, de stöttade mig och de hoppades. Jag vet inte vad de såg hos mig, men... Men pappa, han sa ju det att Christer, du mognar sent, sa han. Ja, det gör det, sa han. Det här med att ditt liv i rampljuset, hur har det förändrat ditt liv? Vad fan, sa han. Det där var väl en vanlig fråga. Nej, vadå i rampljuset? Ställ en mera precis. Du har blivit en offentlig person. Hur har det påverkat ditt liv? Ja, det är min största sorg. Med tanke på mina systrar. Vad har du inte ville veta? Jag hörde inte. Förlåt. Nej, men jag hoppas jag gick in i kameran. Ska jag svara om också? Nej, var du klar? Ja, jag blev klar. Jag har en sak att koncentrera mig på där och en... Ja, men då så! Ställ inte frågor om du inte är intresserad av svaret. Rycket, gör de där. Okej då. Fan alltså. Jag är intresserad av... Nej, men då så! Var vässad, var vaken för svaret då. Jag orkar inte svara två gånger på allting. Ibland blir du jävligt arg, Christer. Just det. Och vad beror det på? Vad beror det på? Du kan väl byta med mig då. Vad åtalet för ordens brott då? Vad beror det på? Det var omöjligt amatörmässigt. Det är bakeri på att ta på krafterna. Misantrop. Det betyder människohatare. Filantrop betyder människoälskare. Jo då, jag vaknar och måste känna mig ovanligt filantropisk. Christers mamma var med i en teatercirkel, så de gick ofta på teater tillsammans. Hon såg till att han kom till Birkagårdens teaterverksamhet och senare till Maj Samselius på vår teater. Det som slog mig först var att han hade en oerhört... fin röst. Samtidigt jag fick en känsla, jag såg honom på scenen ganska snart och det var bra vad han gjorde och han hade en viss utstrålning. En viss, kan man säga, sammanknuten kraft som var på något vis oförlöst. Vet du vad Maj Samselius sa? Nej. Christer Pettersson skulle ha blivit en ny Edvin Adolfsson. Han är skådespelare. Sån det? Ja.
Sonja. Ja. Hur skådespelar du? Men lyssna nu här då. Att jag säger så här. Att Elin Andersson, Sveriges förnämsta manliga skådespelare inom sina. Han kunde spela munkbrogreven. Han kunde spela Döbeln. Han kunde spela aristokrat. Han kunde spela vad som helst. Han kunde spela Mankurell. Oj, oj, oj. Så Majsam Syrus hade höga tankar? Ja, exakt. Oj, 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 oj. Jo då. Det kan väl hända. Lekfull var han inte. På det sättet som många av de andra var. Och som ju också är en del av teatern. Han var liksom, precis som hans röst var väldigt färdig när han kom hit, så hade han liksom en, ja, en sida hos sig som, han känns att han hade gått igenom något svårt redan. Christer sökte och kom in på Kalle Flygares teaterskola. Men han hade börjat knarka och stjäla från kamrater, så Kalle Flygare var tvungen att relegera sin, som han sa, bästa elev någonsin. Det var i årsskiftet 66-67. Det var bara en termin kvar och då hade... Ja... hade jag börjat med Lindor på allvar. Jag kommer ihåg faktiskt... gammal god vän till mig, det vågar jag säga, för att vi umgicks mycket och vi hade fin kontakt. Ville Andreasson. Han märkte det där när jag kom. Kristersson, har du börjat med Jack, jag vet inte vilket ord han använde, men har du börjat med någonting? Vadå då? Så jag blek och lite så här markerad. Ja, så hålla färgen då samtidigt. Nej, det märker jag väl. Fan också, så. Så han märkte det. 1967 dömdes Christer till ungdomsfängelse. Men han fick också, som man säger, sitt livs chans. Ett jobb hos filmaren Bosse Wanngård. Christers pappa kom in och sa att jag har en grabb som är intresserad av den här branschen. Det är ett litet problem med det hela bara, för han sitter på en ungdomsvårdsskola nu. Han har haft det lite problematiskt och så. Jaha. Så att om du kan ge honom ett papper på att han har en anställning när han kommer ut, så kommer han ut. Men du behöver inte ge honom något jobb, bara få pappret sen. Men vi behövde alla vi kunde komma över, så att han fick jobb. Det fanns mycket jobb för Christer att göra, men tyvärr också tillfällen att stjäla. Vi hade det som kallas för checkretur. Checkarna kom tillbaka från banken. Och då såg jag ju att det var Christers mycket, mycket tydliga handstil, med fast mitt namn alltså. Så att då började Christer komma in och sa, är det så att du av en ren olyckshändelse har råkat ta någon checker? Och sa han, nej, sa han, det förstår du väl, Bosse, att jag inte skulle göra något sånt, du som har hjälpt mig på det här sättet. Och jag tror inte han ljög. Jag tror att han faktiskt, den Christer som då pratade med mig, han menade det där. Men när jag visade honom checken så då var det den andra Christer som sa, ja, de låg ju här. Jag tog dem. Nu tar vi en fika.